Dags för video 3 av 4 i min serie för sommar, sommarglass och sorber. Så idag så tänkte jag att vi skulle använda björk. Så jag tänker göra en glass på björklöv och även servera den med en björksirap som jag gjorde i våras. När man använder björk så får man fram lite tanniner, så den här har väl fått blivit lite för stora blad på, så tar de lite mer ljusgröna än vad jag tog med mig. Men den blir en väldigt härlig syra av björken och tillsammans med björksirapen så blir det en riktigt rolig och god kombination. Jag börjar med att plocka bladen för att i kvistarna finns massa bitterämnen som jag inte vill ha i min glass. Gör man det extra noga så skär man även bort stammen i mitten på själva bladen. Totalt så plockar jag 500 gram blad. Jag vill inte att den gröna färgen ska försvinna, så när jag gör glassbasen så gör jag den utan mjölk för att sedan mixa bladen med mjölken. Så i en kastrull häller jag 250 gram grädde, 75 gram socker och 75 gram äggula. Smeten värmer jag under omrörning till 83 grader. Jag låter glassmeten kallna och under tiden så mixar jag mina blad tillsammans med 250 gram mjölk. När mixningen är klar så tillsätter jag glassmeten för att lättare få ut allting ur mixen. Jag silar den gröna smeten och fyller en packvetsbägare och ställer i frysen. Kör du en vanlig glassmet så ställer du den i kylen så att den kallnar helt och kör sedan i din maskin efter maskinens instruktioner. När glassmeten är blockfryst så kör jag av den i packveten och under tiden så hackar jag lite björklöv. För den intresserade så heter det chiffonad när man skär blad på detta sättet. Och det gör man genom att lägga bladen åt samma håll i en hög som man sedan rullar ihop och skivar tunt. Jag gör ett ganska rustikt lägg, så jag använder två skedar när jag lägger glassen på tallriken. Jag gör en liten grop i glassen. Och i den häller jag björksirap. Jag har en video på min kanal där jag gör lönnsirap som görs på samma sätt, så kolla gärna in den. Glassen toppar jag sedan med chiffonad av björkblad. Det var recept 3 av 4 i min serie glassar och sommar och sol. Nästa gång så gör jag en sorbet på harsyra. Och den får gå tillsammans med lite pistage och vit choklad. Och just det! Glöm inte att prenumerera på min kanal.